För min skull spelar det ingen som helst roll i vilket program du har använt för att eh, göra pixlar. Jag tänkte vi skulle ta och eh, titta på hur man i Photoshop också kan eh, generera ungefär samma hi-map som vi har gjort i Gimp och man gör på precis samma sätt. Vi startade igång photoshop och gör oss en ny bild, säger att den här bilden ska vara 1024 gånger 1024. Kan dra upp upplösningen till 300 DPI och välja gråskala. Så vår nya bild är 1024 gånger 1024, 300 DPI och färgläget är gråskalan på det här. Återigen så väljer jag 8-bitars. Vi skulle kunna skoja lite förresten och ta och göra en 16-bitars bild. Vi kommer att se skillnaden alldeles alldeles strax men nu väljer vi en 16-bitars bild här istället. Bakgrundsinnehållet. Ja, det är satt till genomskinligt. Vad vi väljer att ha som bakgrundsinnehåll spelar ingen som helst roll eftersom vi ändå ska generera någonting över den. Så där. Här har vi våran nya bild i Photoshop och vi gör som så att vi går in under filter, återgivning och väljer differensmoln. Så. Då får vi ut en typ av bakgrund som vi kan ha. Det finns fler filter vi kan använda till det här. Vi kan säga generera moln bara. När vi har fått en bild och får bilden ungefär som vi vill ha den. Så kan vi under filter gå in och säga oskärpa och välja Gaussisk oskärpa även här. Vi kan välja hur mycket oskärpa vill ha. Något sånt där kanske. Okej okay på den där. Vidare så kan vi gå in under den här och kolla på och pillra med olika lager och vidare. Vi kan väl gå in och titta på lite nivåer som vi har här för att få bilden lite mer som vi kanske hade tänkt göra lite större differenser mellan saker och ting här. Ja, något sånt där. Låt oss säga att vi är nöjda med det där precis så där vill vi att våran map ska se ut. När vi ska spara den här bilden i Photoshop ändras det lite från version till version i Photoshop tycker jag. Hur man gör för att spara den här bilden men just nu i alla fall går vi in under Arkiv och säger Spara som. Inte spara utan spara som. Bland de här sakerna så Nej, jag vill inte ha det där. Jo, jag vill spara den på min dator. Av alla typer av bildformat som vi kan välja på så finns det en här som heter Photoshop Raw. Hmm, där dök den inte upp. Arkiv, spara en kopia. Var det spara en kopia då? Ja, det var det. Spara en kopia. Förlåt mig, där tog jag helt fel. På desktopen lägger vi den här som vanligt och filtypen som vi väljer är Photoshop Raw. Så för att spara den här hi-mappen i Photoshop så heter formatet Photoshop Raw. Så det är den som vi väljer. Vi ger den ett namn, eh, moln... Photoshop exempelvis. Sparar den där filen på skrivbordet. I den här så får vi då välja eh, väldigt få saker. Vi får välja vilket format det ska vara. Om det ska vara Mac eller IBM PC. Jag har inte märkt någon större skillnad, men jag tar IBM PC i alla fall på den där. Vi hoppar in i Unity, nöjda med att vi har gjort oss en ny high map. Så vi tar och skapar oss en ny scen. Döper den här scenen och sparar undan den som eh, Moln PS exempelvis. Så. Nu ska vi då importera samma sak i Unity. Så import 3D-objekt terrain. Vi väljer att eh, ta våran terräng och eh, placera den lite mer i mitten. Terrängen är ju tusen 1000, tusen gånger tusen Unity-enheter stor så där har vi den. Nu ska vi då ta och importera själva hi-mappen som vi precis gjorde. Import Raw i vanlig ordning. Väljer vår råfil som vi gjorde. MolnPS kallade vi ju råfilen. Så vi importerar den. Vi får upp frågan om det ska vara en 8 eller 16 bitar. Nu tar jag och trycker fel här. Så jag trycker en 8 bitar trots att jag vet om att det var en 16 bitar. Och jag trycker import på den där. Det vi ser här är inte ett resultat av att någonting ska minskas i height eller så här. Så här ser det ut om vi har angett fel. I mitt fall så är det en 16-bitars bild och när jag importerade min 16-bitars bild så sa jag att det var en 8-bitars bild. Då får vi det här utseendet på terrängen. Alternativt så kan vi få det andra felet och det är att du har gjort en en bild i åtta bitar som du importerar i 16 bitar. Då kommer du få... på halva terrängen kommer det vara riktig terräng. Och På andra halvan av terrängen så blir det bara en platå som är 600 enheter hög. Nu vet jag att jag valde fel, så det jag gör är inte att eh, bli jätteledsen. Jag trycker helt enkelt bara på import råknappen igen och importerar min moln PS. Den här gången säger jag 16 bitar eftersom jag vet att det är 16 bitar och trycker på import knappen och här ser vi då en ganska uppenbar skillnad. Nu har den då tolkat terrängen på ett korrekt sätt. Återigen så är höjden på terrängen på tok för hög så jag minskar ner den här till eh, exempelvis sådär, vart lite backigt och kulligt ännu mer än jag hade tänkt mig i alla fall. Hur mycket okej okay backigt och kulligt det ska vara beror sig naturligtvis helt på vad du har tänkt att använda kartan till. Men eh, så där, nu börjar det bli ganska fint här. Det är inte så buckligt. Hade det varit väldigt buckligt så hade vi kunnat ändra den här till en bättre siffra för att jämna ut terrängen. Men nu ser det där ganska fint ut. Vi kan väl ta använda samma Texture Map på den här. Så jag väljer att lägga på min vanliga. Om vi tittar på min Terrain Layers så har jag ett layer som vi kallar för Grass. Och i Grass så trycker vi på vårt layer, vecklar ut plustecknet för att kunna mata in normalmappen på det där. Återigen så upprepas marken alldeles för mycket för min smak så jag går in och säger en tile på den här på någonting som verkar funka. 64 64 lite mycket vi tar och minskar den till 32 32 ja något sånt där. Så nu har vi då med flera olika sätt. Titta, ja, men det ser jättefint ut jättefint ut och speciellt när man springer runt i den här världen så kommer det att se jättebra ut så på det sättet så kan vi då eh, generera någonting i photoshop som kallas för moln eller differensmoln. De ligger under filter och återgivning. Så kan vi då rendera sådana moln och eh, spara undan det där som en photoshop råfil och eh, använda en photoshop-fil i eh, vår eh, high-map eller som high-map rättare sagt. Tack för mig!